Alldeles strax så blir det lokala nyheter här i TV4. Men vi ska redan nu kolla vad som händer på TV4 Öst. Hallå Fredrik Klyman, har vi med oss dig? Hallå? Hör du mig? Hör du mig, Fredrik? Hej, hej. Hej. Vi ställer oss faktiskt frågan idag, vem som kör bil bäst egentligen? Är det män eller kvinnor? Kvinnor såklart. Jaha, och hur gör ni då? Vad är det som händer, Fredrik? Ja, vi har i alla fall gett oss ut på stan för att prata med både kvinnor och män om vad de anser. Och det finns faktiskt män som anser att män kör bättre bil än kvinnor. Okej. Hur har det kommit fram till det? Jag tror inte att... Ja, det är alltså så att det finns experter som hävdar att det är raka motsatser. Vi har pratat med en expert som ger ett tydligt svar på det här. Okej. Det får man alltså veta om man tittar på TV4 Öst. Och det blir alltså lokala nyheter om en stund. Tack så länge.